till han i länken mönt. Enter tacklingen fullkomnas i engst och instrument. Engeln herrer ekor, engeln bidrar upp och drek. I mansängeln har kvärvit i vidavturna in i. Och att det längs när man ser som allt av er lav. Bäst och hörni att bila efter en livsstjånestunni. Á byrstofunni að býða eftir kynlýstjónustunni.